Tjena, välkommen till Morningstar. Jag sitter på kontoret idag. Jämte mig sitter Hanna. Och vet ni vad? Hanna säger att vi har kvinnofrukost här idag, men det har vi inte alls. För det sitter nämligen tre till här. Det är bara en som är kvinna. Det är Lisa, Hampus och Olle. Jag är kvinna med. Ja, du är kvinna med de tre. Och Olle, han har faktiskt sovit i lastbilen. Och nu sitter han här och äter frukost. Han har sin yoghurt där. Och Lisa och Hampus har kommit hit för en stund sedan. Och Hampus är på nästan onödigt bra humör idag. Det är roligt. Men du ska få ett bibelord idag. Vi ska läsa i Bibeln här, ser du. Och då har vi den här. Och vi läser i Saltaren. Ska vi se här. Saltaren 118 står det där. Och sen står det 119 där. Och så har vi vers 9. Då står det så här. Hur kan en ung man bevara sitt liv rent? Och så står svaret efter, när han håller sig till ditt ord. Alltså det är jätteviktigt. Det står så här, hur kan en ung man, eller kvinna, eller pojke, eller flicka bevara sitt liv rent? Jo, när man håller sig till Guds ord. När man läser Guds ord och lär sig av det. Så Guds ord är så viktigt. Det måste vi läsa varje dag. Okej. Nu får du ha en bra dag. Då ska vi få se på Hampus och Hanna, de är här. Där är Hanna upp och ner på. Och där uppe är Hampus. Hampus! Hallå, tjena! Han är en galen panna där. Ha en riktigt bra dag och glöm inte att vi måste hålla oss till Guds ord.